Det var en dag i juni 1920 som jag och 3T höll på att ta törv i en stor höla i Kärrarsmöse där uppe på berget. Det var andra dagen vi arbetade där och strax efter 11-kaffet som Fredrik Claesson, han var ifrån Värstorp i Dimbo, kom på en stor ekebete som satt i pallkanten. Den var stor och grov som en stövel och den bröt han upp och kastade bort. För det fanns gott om sådana ekebetar där i mösen. När vi sen kommit ett litet stycke längre ner så kom vi på ett par stenar som stack upp ur törven. Och när Claesson körde ner spaden vid sia av dem kände han någonting sikt som spaden inte ville skära igenom. Och när vi tagit upp de två stenar, då var de var stora som huvud. Såg vi att de legat på en större flater sten som var fyrkantig men inte större än att vi kunde lyfta den. Och när vi hade tagit upp den fick vi se mantel som den stora sten hade legat på. Den såg ut som en hopveken gödselsäck. Och när vi tog fram det där bältet och vecklade ut det så sjungde Claesson, för han var religiöser man, en sång. För han trodde att det hade legat en människa i där. Men det hade det ju inte. Jag tyckte med detsamma att det var något verkvärdigt med den där bältet så jag tog ett snöre som jag hade i fickan och mätte djupet ifrån övre pallkanten ner till bältet. Och när jag kom hem mätte jag snöret med en tumstock och fann då att djupet var 1,45. Vi trodde sen att det var drottning Margaretes mantel, för de säger här att hon satt där uppe på klinten vid Mularp och verka när de krydde där nere i Oslo, för det var god utsikt. Och det skulle varit den här manteln som hon verkade på och som sen blev lagd ner i mösen med stenar på. Men den var ju mycket äldre, 3500 år gammal skulle den vara, som vi fick veta sen. När vi hade fått upp manteln så la jag den på kanten vid hörda och där fick han ligga till kvällen. Då bar jag hem den. De andra tyckte att den gött kunde få ligga där, för det var ju bara en gammal trase som inte var värd mer än vad lumpsamlare kan ge för den. Och så fanns det ju en del hål in, så att den kunde jag ju inte gärna sy några byxor ut då, tyckte de. Och de grina åt mig och gjorde narr av mig när jag bar hem den. Men jag tyckte den var märkvärdig och bar i alla fall hem den. Fast jag blev alldeles genomvåter och sur och tunga var han som han var. Och när jag kommit hem hängde jag upp den i ett skjul. Så den fick torka. Och där fick han hänga i flera veckor. Men under tiden han hängde där kom det flera stycken och tittade på den. Jag skrev till Skara 3 gånger men jag fick ingen svar. För det var ombudet och föreståndare vid museet där då. Och de svarade ju aldrig. Men då tog far, han var soldat vid Skaraborgs regemente, med sig mantel till Skövde och frågade kapten Geijerstam om de inte ville ha den där. För de hade ett litet museum där i ett gammalt soldattorp som de hade flyttat dit. Men det sa han att det ska vi inte göra, utan vi ska skriva till Stockholm och höra om de inte vill ha den där och betala för den. Och det gjorde vi, och därifrån kom genast svar. Jag fick det ena brevet efter det andra och fick ge rapporter om vad jag hittat den och sådär. Och det stämde allt sammans när de sen kom upp och undersökte mösen. Och sen sa de att det bästa som var, det var att jag inte hade tvättat mantel, utan att den fått vara som den var. Och sen tog de torrprov i små flaskor med lök på. De var så här på stora och de sa att jag inte fick tala om hur djupt mantel hade legat. För det skulle de göra själva. Och när de hade kommit ner till det djupet, det var 1,45 meter, så sa de att här hade mantel legat, sa de. Och de tog sen prov över hela hjortamösen ända ner till Mularps skälnad, eller Horsåsen som de kallar där borta. Och då sa de att mösen var över 6 meter djuper där och att det var sjösand i hela botten, för där har varit sjö förr i tiden.
Och då bodde våra förfäder där uppe i berga. Här nere i dalen var det bara vatten och dy, sa de. Ja, de gjorde ju som sagt något om det när jag bar hem mantel, som de tyckte ju var en värdelös trase. Och det blev likadant för den här Lennart von Post och docent Lindqvist. De åkte från Stockholm till Stenstorp och de sa att de fick samma läxa som jag. För då svarade de att de inte kunde veta vad det var för luffare som kom ifrån Stockholm. Men de fick ju till slut tag i en bil i alla fall. Ja, det är ju konstigt att det kan finnas sådana fynd som bevaras i 3500 år. Och skickliga var de ju till att väva på den tiden. För det är ju sån mantel som Kristus bar. Fast den här är ju så mycket äldre. Så han är ju för kung Salomos levnad. Och det är ju mycket det. Men vi fick ju inte så mycket förn. 500 kronor bara, och det fick vi 4 som var med i hula dela oss emellan. Det var inget värde i den, för det var inget guld eller silver utan bara ett tu med många hål i. Men det blev ju ett mycket större värde i den sen när de hade utarbetat det. Och den här Lennart von Post, han blev ju både doktor och docent sen på det här arbetet. Ja, manteln var hela 4 årna bred och 5 årna långer.